Tänker vi håller oss kvar lite vid politiken. För det verkar ju vara så att sittande regering här i Sverige är villiga att öppna plånboken. Det sa i alla fall Ulf Kristersson och finansminister Elisabeth Svantesson i förra veckan när de pratade om att den höga inflationen är på väg att besegras och att det nu finns utrymme för en mer offensiv ekonomisk politik. Sven, håller du med om det här? Ja, men det är kanske inte en slump att vi har val om några år också. Det brukar det vara en offensiv finanspolitik. Mm. Det är fantastiskt den renovering, vad vi har gjort med våra statsfinanser. Mm. Alltså, vi är rätt unika i Europa. Som jag har skött den, varit väldigt, väldigt försiktiga. Alltså, det finns massor med resurser. Det kommer naturligtvis att försvaret ta en stor del av det, men det finns ju möjligheter att göra väldigt mycket. Men framförallt är att det här med att vi skulle göra om skattesystemet och så vidare, för det har ju lite grann urartat att det är någon typ av patchwork från den här 1990, tror jag vi hade den stora skatteöverenskommelsen. Sen har den förfuskats och sen måste man ha förstoringsglas för att se vad resten är som är kvar av det här. Mm. Men en annan sak också, det är ju nyligen lades det fram en liten utredning som var fortsätter på Claes Eklunds gjorde för många år sedan, någonting som heter produktivitetsutredningen. Hur vi ska få ett mer effektivt land, bättre industri, bättre infrastruktur och alltihopa. Och det vet ju alla som har försökt åka tåg till exempel, det här sköts ju enormt dåligt. Men det finns massor att göra i form av offentliga investeringar också. Mm. För att få vårt system, och Assar Lindbeck på sin tid gjorde också en utredning, och det var 144 punkter. Mm. Det finns nog säkert 244 punkter att kunna vidta åtgärder för idag. Skulle du kunna lyfta fram något som är särskilt viktigt att lägga pengar på? Nej, men på? Det är infrastruktur, det är liksom det som är statens sida. Va? Mm. Så att få ett tågnät som fungerar, jag menar, växlar och så vidare. Men, på flygplan så gör man ju regelbundet underhåll. Va? Mm. Där väntar man inte till planet går sönder, går i backen. Mm. Men när det gäller tågen, då väntar man till saker och ting går sönder. Och sen får de inte de medel som de ska ha. Så det här ska ju vara underhåll efter x antal timmar, x antal år. Va? Så att det där måste nog man ta hand om. Annars, det är klart att alla som vill vara miljövänliga vill ta tåget. Men de blir bara straffade med förseningar eller inställda tåg. Det funkar inte. Något det debatteras kring i svensk ekonomi är ju de här investeringarna i norr, inte minst de här olika projekten med grönt stål och liknande. Vissa menar att det inte är så hållbart som man vill få det att låta, och bland annat att energibehovet är stort. Vad tänker du kring det här? Jo, men det har ju nästa sak då, att energibehovet, och vi har ju nu till den redan innan, men sen nu har Microsoft, så ska de ha köra sina serverhallar, så är det någon annan som ska ha också serverhallar. Och serverhallar är liksom, det är inte några kor som går och betar, utan de drar en massa med energi. Va? Och det gör de för att det är billigt i Sverige. Svensk energi är billig. Och om vi ser då och räknar ihop alla de här behoven, så fattas det en hel del. Mm. Det är här också som samhället, staten, regeringen borde kunna gå in på. Vi har ju Vattenfall som skulle kunna göra stora investeringar i ny energi. Mm. Och alla de här signalerna är extremt otydliga, och där borde verkligen regeringen ta sitt ansvar. Mm. Jag tänker på just de här ifrågasatta satsningarna i norr. Det finns ju flera forskningsrapporter som bland annat har finansierats av finansprofiler som visar på att de här projekten kan driva upp elpriserna och kanske dessutom bli olönsamma. Och det behöver man inte vara Einstein för att se att de kan driva upp. De har sån enorm efterfrågan på el. Så klart att priserna går upp om inte utbudet ökar. Va? Mm. Och Magnus Henriksson, som är en av de som har lett det här, känner jag rätt väl och har ett mycket stort förtroende för. Men liksom, Jag vill inte ägna min tid åt att sitta och kritisera vad andra gör. Jag tycker det är jätteroligt att den här typen av initiativ, uppenbarligen får de pengar, så det är bara att gratulera. Men staten ska inte gå in i det här. Jag tänker de här forskningsrapporterna, har du varit med och finansierat dem? Nej, det har jag inte varit. Har du fått frågan? Nej, jag är tacksam för det. Ja.